Kontakta lastbilscentralen i Ulricehamn för alla typer av lastbilstransporter och bud inom Ulricehamns och Boråsområdet, härifrån eller hit. Oavsett om du behöver långväga, regelbundna och säkra godstransporter eller material till villatomten är vi din partner att lita på. Vi säljer även värmepellets och tar hand om magasinering. Välkommen till Lastbilscentralen i Ulricehamn, din transportpartner.